Artisten Klasse Möllberg 70, känd som ena halvan i Electric Banana Band tillsammans med Lasse Åberg 78, drabbades av prostatacancer. Det upptäcktes på ett tidigt stadium när artisten gjorde ett årligt sattest för 6 år sedan. För Aftonbladet berättar Möllberg att han blev uppmanad av en vän som var urolog att göra testerna, och att själv alltid har varit noggrann med det. Han började under 1990-talet och för 6 år sedan visade provresultat att hans värden hade stigit. Ja, det är klart att jag blev orolig, även om läkaren sa att jag kunde vara lugn, berättar han för tidningen.